Jag vill vara snäll mot min kropp så att den håller längre. Och jag vill hålla mig frisk och gå ner några kilon till. Med Viktväktarna känner jag mig fräschare och har mer energi. Det är så nice. Jag mår bättre och jag orkar mycket, mycket mer. Man kan fortfarande käka allting, men man gör det lite smartare. Svårare än så är det inte. Just nu 0 kronor första månaden på viktväktarna.se.